Men vad ni minns det bäst vet när man går så med att ju mamma vi strömat hazer med på nu och kod dam mig mamma och med tremat mig något annat men mamma kan vid gruja med tredje mig. Rätt antal familjes. Det är en nuka. Jag kan növa som att det är att min barn malsigare. Kred dokumentat när skron malsigare.